Hej! Välkomna till Childhoods kontor. Tack. Säger jag också. Välkommen. Paula heter jag. Paula Guillermontou är generalsekreterare här på Childhood. Och sitter här tillsammans med kollegan som vi inte behöver närmare introduktion. Prinsessa Madeleine. Tack. Trevligt att vara här. Prinsessan har ju jobbat väldigt praktiskt i Childhood i många år, på många platser i världen. Sett, upplevt, mött människor. Berätta något, finns det något minne som... Ja, jag jobbade som sagt först från Stockholmskontoret som projektanläggare. Och då fick jag ju då förmånen att också följa upp och resa ut till våra projekt som vi stödjer. Och det är verkligen då man förstår hur utsatta barnen är när man finns i deras miljö. Man pratar om de människorna runt omkring barnen som försöker på något sätt få ihop ett nätverk. Jag har väldigt många starka minnen just från de här resorna. Och som sagt, att få förmånen resa till sådana ställen som jag kanske inte annars skulle ha åkt till. Jag kommer att vara i alltid från Sibirien och till Moldavien. Och sen också såklart Sydafrika, där problemet med barn som blir sexuellt utnyttjade är tyvärr väldigt stort. Våldsamt land. Väldigt våldsamt. Jag minns väl när vi var ute och filmade. Vi var ute och gick i kåkstäderna runt Kapstaden. Och framförallt i Lavendel Hill. Då först när vi sa att vi ville dit och besöka projekten, kom jag ihåg att vi fick väldigt mycket frågor från säkerheten att de egentligen inte ville det, och att om vi ska åka dit måste det absolut vara en sån skruttig bil som möjligt. Det liksom tog sig knappt fram på de här små vägarna. Men vi tog oss dit, och jag menar, där är ju våldet väldigt påtagligt. Man känner i luften hur det liksom bubblar. Och mitt i allt det här har vi ju såklart då barn som tyvärr blir väldigt utsatta. Men det finns också positiva krafter, för just där vet jag ju att det finns en person som ni träffade. Ja, och Lucinda som jag verkligen inte kommer glömma. Och det är det jag tycker är så otroligt i all den här misären. Hur det kan finnas såna här personer som är såna eldsjälar och som brinner verkligen för att försöka underlätta för barn som har det svårt. Så vi träffade då Lucinda som öppnade upp sitt hem för oss och som var mer eller mindre ett skjul. Där tog hon emot dels kvinnor som hade blivit misshandlade och hade någonstans att fly till. Men även också barn. Hon öppnade upp det som en fritidsverksamhet, så att inte barnen drar runt på gatorna efter skolan, utan de hade någonstans att gå till. Du känner ju till Lucinda nu, med att vi har ju fortsatt haft kontakten, och hon är... Det är mötet barfrukt, kan man säga. Ja, hon är en otrolig kvinna. Inte nog med att hon bara öppnar upp sitt hem för att ta hand om kvinnor och barn, men gör det här helt utan någon lön och med ett sånt engagemang, vilket var fantastiskt. Så att det resulterade ju i att Charlotte gav stöd till henne. Det är ett sånt fantastiskt exempel på Childhood, för det är verkligen så vi jobbar. Vi hittar de här fantastiska eldsjälarna i projekten. Vi ger dem stöd så att de kan lyftas. Och sen är ju det bästa exemplet när just de får stöd från annat håll. Med Childhoods stöd har Lucinda kunnat utveckla verksamheten, anställa en socialarbetare och fått nya lokaler där hon nu erbjuder en trygg plats för barnen. På centret får barnen lära sig om sina rättigheter. De får läxhjälp och stödsamtal. Och Lucinda får nu för första gången ett visst finansiellt stöd från lokala myndigheter. Och en av de saker som hon har påbörjat relativt nyligen är ju också det här när barn försvinner, vilket de tragiskt nog gör i de här områdena. Ja. Försvinner ut. Och
då vet jag att hon har det här, de kallar det search and rescue. Ja. Ja. Vilket är också ett superinitiativ. Hon har samlat ihop ett team av äldre, väldigt tuffa kvinnor som går ut helt enkelt på nätterna och går runt och knackar dörr för att leta efter barn. Men också, jag förstår, de följer med barn hem när mörkret faller. För att, och det kan ju verkligen vara skillnad på liv och död i kåkstäderna. Vi har sett massa fina exempel på vad som faktiskt kan göras och vilken skillnad som Childhood har kunnat göra de första 20 åren. Om vi ser framåt, vad behövs? Ja, vad behövs? Men rent krasst så behöver vi såklart finansiellt stöd. Och där kan du göra en stor skillnad. Men också faktiskt att bara öppna upp ögonen. Ta ansvar som vuxen och se barn omkring i din närvaro. Det kan göra en otrolig skillnad. Man kan alltid göra någonting. Så snälla, hjälp oss.